Den 21 april 2016 då slutade jag spara i Avanza Zero. Jag sålde allting som jag hade i Avanza Zero. Och sen dess har jag inte sparat en enda krona i Avanza Zero. Och varför då, kanske du undrar? Jo, det ska jag berätta för dig i dagens video. Köp en sån här gratis Sverigefond, exempelvis Avanza Zero eller Norden. Varför ska man inte spara i Avanza Zero? För jag tipsar ju faktiskt nybörjare om att köpa Avanza Zero ifall det är så att man är nybörjare och vill börja spara i fonder. Det är en gratis fond, så det är ju perfekt för dig som vill börja spara. Men i den här videon så ska jag gå igenom varför jag inte sparar i Avanza Zero. Avanza Zero är en gratis indexfond som Avanza Bank lanserade år 2006. Och det här var ganska revolutionerande. Vi hade klasser där som gled runt i sina hängselbrallor och presenterade den här fonden ganska vilt. Och den är ju faktiskt väldigt stor. Det är Avanzas näst största fond som alla sparar i. Om det är så att du började spara i Avanza Zero år 2006, ja, då hade den fonden gett dig en totalavkastning om 257%. Fonden följer ett index som heter 630RX och det här är en sammansättning utav de 30 mest omsatta aktierna på Stockholmsbörsen. Men det här kommer med en nackdel. Det är en ganska snäv fond. Det finns andra fonder som är lite bredare som investerar i fler andra aktier. Och det här är mina anledningar till varför jag inte sparar i Avanza Zero. Nummer 1, det är att den har en dålig Morningstar rating. Morningstar är som ett IMDB för fonder ungefär. Så du kan gå in på Morningstar och jämföra olika fonder. Och de har då en egen betygssättning, typ som Trustpilot fast för fonder. Och Avanza Zero har bara 2 stjärnor. Och det betyder att fonden inte har fått en tillräckligt bra riskjusterad avkastning. Väldigt fina ord, men det betyder helt enkelt att den har inte hållit måttet de senaste åren avkastningsmässigt. De flesta fonderna som jag sparar i, de har 5 av 5 stjärnor. Jag brukar inte fastna vid Morningstar-betyget, men jag tycker att det är en viktig parameter att titta på när man väljer fonder. Nummer 2, det är att investmentbolagen har slagit Avanza Zero med råge senaste åren. Min favoritfond är ju Spiltan Aktiefond Investmentbolag, och det är för att till en väldigt låg avgift så får man investmentbolag. Och den här fonden har ju också seglat om Avanza Zero som den mest populära fonden på Avanza senaste tiden. Nummer 3, ja, men det är att den här fonden Avanza Zero, den är ganska industritung. Jag är inget stort fan av industri och jag har ingen direkt förklaring till det mer än att jag tycker det är lite tråkigt och jag är inte så insatt i industribolagen. Det är inte riktigt det jag tittar på. Det är inget fel med det för att vi har väldigt fina industribolag i Sverige idag. Men för mig som inte är så insatt i industri så tycker jag det är lite tråkigt och ja, det finns andra fonder som är lite bredare då som inte är så tunga i just industrisektorn. Nummer 4, det är att det finns faktiskt bättre svenska indexfonder, i alla fall senaste åren. Om vi tittar på alternativ till Avanza Zero så hittar vi SEB Hållbar Sverige Indexnära, Skandia Sverige Exponering och SPP Sverige Plus A. Alla de har slagit Avanza Zeros avkastning. Och de här fonderna har också 4 av 5 Morningstar-stjärnor. Och den sista biten som är det absolut viktigaste, och det är att avkastningen är viktigare än avgiften för mig. Många snackar om att för de allra flesta nybörjarna, vilket är sant, så är det bäst att titta på en fond som har en låg avgift. Men när du jämför fonder så titta på avkastningen när du kollar på historiken. Därför att när du jämför fonder så ser du avkastningen så är det efter att avgiften har dragits. Avkastningen är alltså viktigare än avgiften när du tittar på den historiska avkastningen. Därför att man har dragit av den här avgiften när man redovisar den här avkastningen. Alltså, hur bra en fond har gått, det visar man efter avgifter. Glöm inte det. För mig som är en ganska aktiv sparare så bryr jag mig inte så mycket om de här passiva fonderna. Men Spiltan Aktiefond Investmentbolag, det är min favoritfond och den är jag väldigt passiv i. Och jag tycker att den funkar bra som en passiv fond till bara 0,2% avgift. Och det ser vi att den har ju slagit Avanza Zero med råge. Så därför sparar jag i den. Men fundera på vad du tycker. Avanza Zero, det är inget fel att spara i den. Men jag vill gärna veta vad du tycker. Sparar du i den eller vilka andra fonder har du? Kommentera gärna här nedanför. Och tack så mycket för att du har kollat. Ha det gött. Tja!